Kör! Okej, förlåt mig. Jag är ingen lust. Nej, Andreas för mig så får du se. Nu får du se. Moderniserad jävla is. Jaha, det hade inte en sån is. Vad fan var det då som triggade igång den här? Shit. Väldigt lätt grip. Fint. Luf och Rosins elektriska aktiebolaget Stockholm står på fönstret. Åh. Där kom det. Jag små jävlar. Jaha. Ja, vad för helvete. I'm tired of this shit. Mm-hmm.